Ej, holde blikken rakt fram, vaksam. Foten är på gas, redo gasa. Krigszon, det sprängs här som i Gaza. Bro, får en kund åka skidor som Vasa. Jag brukar bära på raketer. Du skulle tro jag hade fast anställning på NASA. Dramatiken håller mig igång. Jag har en liten och en lång. Jag röker alla dina vänner i en bong. 30 magret.